middag, god middag. Och välkomna hit till Klövsjö den 28 december här idag. Idag ska köras Dömle Cup-tävlingar för både damer och herrar. Och disciplinen som gäller är slalom. Efter en tid på banan, Stig, vad har du att säga? Ja, det ser bra ut. Alla förhållanden är goda och det kommer nog bli en rättvis tävling. Det låter ju bra. Och vädret här idag är väl så där. Solen lyser med sin frånvaro. Och en titt på startlistan. Eva-Lena Johansson går ut som första dam med fölkelskidor, trådläbbindningar och langepexor. Hon går ut lite försiktigt. Ner i det svårare partiet nu. Här faller det på lite. Stig, visst är det här som kommer bli ett avgörande partiet? Ja, det kan jag nog hålla med om. Dubbel vertikal där. Ner på det flackare partiet. Nu in mot målskjutsen. Det ser bra ut. Ser mycket bra ut. Eva-Lena med sin rutin går in på en tid av 29:97. Nästa utebana är Malin Olsson med K2-skidor, pjäxor, rajsle och tråliga bindningar. Hon är väldigt nöjd med årets skidor som K2 har tagit fram. En alldeles ny slalomskida. Och hon går ut mycket bra här. Kör lite på säkerhet kanske i branten. Det kanske kan vara klokt. Och nu kommer vi ner på det flackare partiet här. Ska vi se om hon kan få skidorna att gå. Ja, det ser bra ut. Det ser mycket bra ut. Men kanske att de skulle kunna släppa på lite till. Eller vad säger du, Stig? Ja, det är nervositet som spelar in där i första tävlingen på säsongen. Men de går in på en hyfsad tid på 30,71. Nå, dock en bit kvar fram till Eva-Lena. Och nästa ut på plan, Lotta Sjöberg med K2-skidor och Salomon-bindningar och Teknika-pjäxor. Ja, det ser bra ut. Hon satsar hårt. Men det är möjligt att det hade litet stopp där i början. Ner på det avgörande flacka partiet. Ja, hon tappade tillbaka armen lite där. Och ännu ett stopp. Ja, det ser inte riktigt bra ut. Se om hon kan komma in i rytmen nu igen. Nu de sista portarna fram till mål. Ja, släpper iväg skidorna bra där. Ska se om hon kan straffa Eva-Lena. Nej, 35,78. Jag vet inte riktigt vad hon gjorde där uppe. Ja, vi får se vad hon har att säga om det där. Och nu börjar vi med herrarna. Först ut på plan, Håkan Johansson, K2, Nordica och Tyrolia. Ja, han satsar hårt som vanligt, som vanligt. Han satsar stenhårt på att ta denna första Dömle Cup-seger. Ner på det flackare partiet här. Ser mycket bra ut, ser mycket. Ja, det här är en tid som bra, blir en bra referens till kommande tider. 27,92 blir tiden för Håkan Johansson. Vi ska se hur länge den håller. För nästa man ut på plan är Björn Norlin. En coming man kanske. Med K2-skidor, Dynafit ski boots and Salomon binding equipment. Ja, lite stopp där i början av branten. Kanske är lite osäker. Det är svårt så här att slå sig in i Dömle Cupen så här första säsongen. Men det ser rätt bra ut ändå. Han tar, det är bra att kunna ta sig ner så här i första åket. Ner på de flackare partier. Kan han få skidorna att gå? Ja, det ser bra ut. Det ser bra ut. Släpper iväg nu sista porten fram till mål. Ska se om man kan straffa Håkan. 31,54. Han har en liten bit kvar fram till Håkan. Och sen har vi veteranen Fredrik Näslund. K2-skidor, rajslepjäxor och markerbindningar. Ska vi se om man kan straffa Håkan Johanssons tid. Ja, det ser bra ut. Ja, kanske ett litet stopp där i början av branten. Kommer bak lite där, men han får skidorna och går mycket bra. Det ser snabbt ut. Jag på flackarpartiet där det verkligen gäller att få skidorna och gå. Ett stopp på flacken, det straffar sig. Det har vi fått erfara.
28-87. Det är en bra tid. Det är en mycket bra tid. Men han har fortfarande lite fram, kvar, lite tid kvar fram till Håkan. Och gammal eller äldst inom idrotten. Peter Näslund, kortskidor, Rachel Pexer och markerbindningar. Ska vi se om man kan straffa Håkan Johansson. Ja, han går på rutin. Det ser mycket bra ut. Han väljer att åka med jackan. Överdragskläderna på sig. Det kanske kan vara ett smart drag. Han kommer ner på flacken. Det ser bra ut. Lite kloss med skidorna, men det ser snabbt ut. Han får skidan verkligen skidorna att gå. Ja, det är mycket bra. 27.60, bästa tiden. Det är bra, Peter. Som sagt var, gammal är äldst. Och nu, damer och herrar, Rickard först. Kortskidor, Rachel Pexer, markerbindningar. Vad ska denna komet kunna göra mot toppen? Han går ut full fart. Han har haft lite problem med knäskada här, men det syns inte här. Det ser mycket bra ut för Rickard. Ska vi se om han kan slå sig in bland de tre bästa. Ja, det ser bra ut här på flacken. Kanske svänger lite kort. Även, ja, det är bra. 28.85, 28.85. Dagens tredje tid. Och då går vi in på damernas andra åk. Och först startar Lotta Sjöberg. Ska vi se om hon kan straffa Eva-Lena från det första åket. Hon hade lite problem där. Men nu ska vi se. Ja, lite stopp där. Kom ner på det flackare partiet. Ja, det ser bra ut. Det ser bra ut. Ska vi se vad hon kan göra sista portan ner mot mål. Ska hon kunna göra en tid under 31? 30-78. 30-78. Ska vi se hur den står sig. Banan kanske har blivit lite sämre. Sammanlagda tiden 66-56 för Lotta. Malin Olsson, nästa kvinna ut på plan. Ska vi se om hon kan straffa Eva eller Lotta Sjöberg. Ja, gå ut lite försiktigt och brant. Den kanske är klokt. Groparna kanske har börjat besvära åkarna lite. Tävlingsledningen har nämligen valt att köra utan salt i den här tävlingen. Vilket är lite överraskande faktiskt. Mm. Även utan nummerlappar. 30.53 för Malin Olsson. En totaltid av 61.24. Och hon slår ju med en stor marginal Lotta. Och nu har vi Eva-Lena Johansson. Med en tid i första åket av 29.97. Ska vi se om hon kan straffa ungdomarna. Det här är ju en kvinna med rutin. Jag har fått erfara. Hon, ja, hon går ut stenhårt. Hon åker verkligen inte på säkerhet. Hon släpper verkligen iväg skidorna ner på det flackare partiet. Ska vi se här om hon kan straffa Lotta Sjöberg. Och Malin Olsson. Ja, 30-39. Det är en fantastiskt bra tid. En sammanlagd tid av 60-36. Och därmed har vi en segrare i dagens damdömle. Eva-Lena Johansson. En mycket bra åk. Två mycket bra åk. Nu har vi herrarnas andra åk. Och först ut, Rickard Fürst. Hade 28.85 i första åket. Faktum är att tävlingsledningen har beslutat att man ska köra två åk i samma bana. Och det är ett under hur bra banan har hållit i detta blidväder. Ska vi se om man kan köra under 29. 28.80. Ja, det är mycket bra tid. Sammanlagd tid av 57.65. Och nästa man ut på plan. Veteranen Peter Näslund. Ska vi se om man kan straffa ungdomen. Ja. Det blir mycket intressant att se hur rutinen spelar in i denna tävling.
här har han gått ut stenhårt i branten. Han tar av sig jackan. Ska vi se vad det kan göra. Ja, kom ner på flacka på din fot. Skinnan går mycket bra. Det ser bra ut faktiskt. Kan komma under 29. Ja, det är klart. Klart under 29. 28.08 och en sammanlagd tid av 55.68. Därmed går Peter Näslund upp i ledningen före Rickard Fürst. Och här har vi Peters yngre bror Fredrik Näslund. Ska han kunna slå sig förbi Rickard eller kanske till och med Peter? Vi får se. Han går ut bra här i branten. Kanske lite osäker i svänga. Men nu ner på flacken. Tappar bak armarna lite, men det ser bra ut. Ska se, får han skid någon? Ja, det ser bra ut. Och publiken hejar på. Och 29-26. Nej, han lägger sig på en tredje plats med en sammanlagd tid av 58-13. Nästa man ut på plan, Björn Norlin. Ska han kunna överraska och gå upp i topp 3? Ja, det ser bättre ut än det första. Han släpper iväg skidorna på ett mycket tjusigt sätt. Nej, han bryter. Men han får en sammanlagd tid av 68.08 eftersom han i Dömle kör faktiskt 3 åk. Alltså vi har ju bara filmat 2 av de åken, men alltså 68.08 för Björn Norlin. Och nu av Håkan Johansson. Håkan Johansson. Ska han kunna göra något åt toppen? Han går ut stenhårt i branten här. Det ser bra ut, det ser bra ut. Han chansar sig ner mot flacken och nu ska vi se om han kan få skidorna att gå. Han har ju säregen stil. Men det är snabbt, det är snabbt. Det är mycket snabbt. 28.45 och en sammanlagd tid av 56.37. Och han når inte riktigt ända fram. Och det var allt idag från Klövsjö. Om vi tittar på resultatlistan här så har vi Peter Näslund i topp, 55.68. Tvåa Håkan Johansson, 56.37. 3 är Rickard Fürst, 57.65. 4 Fredrik Näslund, 58.13. Och på femte plats Björn Norlin. Och om vi tittar på damernas resultatlista så har vi Eva-Lena Johansson i topp på 60.36. 2 Malin Olsson, 61.24. Och på tredje plats Lotta Sjöberg, 66.56. Och nästa tävling i Dömle Cup kommer att förläggas till Nordbybacken i Kvissleby. Och det var allt från oss på Dömle Vision här ifrån Klarsjö. Tack och hej.